blivit den 15 december och det är dags för den sista gruppen i grundomgången att göra upp i quizkalendern. Den sista semifinalisten ska koras. Och ja, jag tycker vi tittar direkt på vilka fyra som deltar idag. Har vi återigen Stoffe med i tävlingen? Äntligen. Ja, du snubblade lite i fjol. Nej, den, på... vi pratar inte om det. Nej, nya till dem. Nya försök. Ni är några som vill ha en härlig revansch i alla fall. Det kan så, vi nog. Ja, vi befinner oss på Stormgatan, Hyllies taproom. Ja. Det är Fresh Hop festival här. Ja. Ni och... Var det 10 andra? 7 andra brukar. 7 andra. Har varit nere i Tyskland och plockat lite färsk humle. Yes, box. Vad blev det för hyllis där? Ja, vi var ju nere och vi skördade hyllmelon i år. Kanske inte en supervanlig humle. Nej. Så, om man inte använder den, blandar upp den väldigt ofta. Men det, för oss blev det en lite kraftigare pilsner på 5,6%. Just för att kunna framhäva humlen så mycket som möjligt då. Det är liksom det som ska stå i centrum med hela projektet här, tycker vi. Ja, att, jag har smakat på den här nu när jag kom, det var första jag tog. Den var riktigt krisp och god. Ja, alltså, kul. Men kommer den på bolaget framöver? Det gör den. Den kommer nästa vecka på bolaget, så det blir ju så då, sjätte då den släpps. 6 november. November, då får vi hoppas att det finns kvar då när den här luckan då visas. Förhoppningsvis så. Är den slut. Ja, ja. För det är dels av men för oss tittare och känner att ah, fan, det här vill jag dricka. Så ja. Kanske finns någon burk kvar. Eller så får ni komma hit i Stormgatan och kanske finns någon kvar. Där kan man eventuellt. Ja. Erik, ja. Numera på bibliotek, ja. Springa på här i Arlöv, ja. På alla ställen. Så. Ja, men du är också nere för Fresh Hop-festivalen som pågår på Stormgatan, men förbereder dig lite här för Molekyl. Precis, en liten avstickare till Arlöv har man väl tid med. Ja, absolut. Ja. Man får ju passa på när man är i trakten. Precis. Ja. Martin här, finalist i fjol. Fjärde plats. Det är så deppigt. Ölsveriges Sven Nylander helt enkelt. Oh, ja, vi är hemma hos din poddkollega, yes. Stefan Härle just nu. Vi ska inte spela in podd utan vi ska ha en ölprovning. Exakt. Men vi har stängt in oss i hans sovrum för att jag ska spela in med Stefan här också. Ställa frågor till han. Men ni kommer inte vara i samma grupp till en början. För Stefan är med amerikanerna och... Jaha. Du är i södra Sverige-gruppen helt enkelt. Ja, och som ni ser, jag har inget skägg i den här. Vilket jag kommer kanske ha i de andra. Får vi se. Så, men ja. Men jag och Stefan har alltså podcasten What's on Tap podcast. Precis. Över 500 avsnitt släppta. Exakt, mycket bra podcast. Mm. Speciellt de episoder där jag medverkar. De är bäst. Kan jag verkligen rekommendera. Men ja, nu ska vi ställa lite frågor. Det är lite vi har precis avslutat ett quiz här på Bishops i Malmö. Fjärde riksquizet. Mm. Ja, du är en av dem som håller i detta landet runt, Lisa. Det stämmer. Ja, ja, jag är jätteglad för vi vann här nu i afton. 2 segrar av 4 har vi haft i höst. Men vi kommer inte gå till någon final i Stockholm dock. Rackars. Ja. Men hur har nivån varit i år jämfört med... Det har varit väldigt blandat. En del dagar, eller en del gånger har det varit väldigt bra resultat. Men sen även tvärtom. Så det har dippat och... dalgångar och bergstoppar kan man nog säga. Hur har svårigheten på frågorna varit tycker du? Ja, det har nog följt de här dipparna. För de gångerna som det varit svårt så har de flesta haft svårt. Mm. Så att det är ja, lite blandat. Men en del gånger har det gått lite ännu bättre som idag för många. Ja. Nej, men vi hade väldigt, väldigt enkelt idag faktiskt, måste jag säga. Vi snubblade inte på så mycket. Det var de här, vilken Hollywoodskådis som var äldst av George Clooney, Brad Pitt och Tom Cruise där. Yeah. Vi tror att George Clooney var en liten slamkryper eftersom han är den mest gråhåriga av de två, men det var han som var äldst också, helt enkelt. Oh. Ja, men förra året i quizkalendern så ja, det gick ju, du tog det till andra chansen i alla fall. Gjorde jag? Ja. Shit på en fritt, det trodde ja, jag inte. Ja, det gjorde du ändå. Men något sånt kommer inte rädda dig i år, utan nu måste du verkligen vinna gruppen. Oj.
Ja, men precis, där hade ni dem. Vi har Lisa som är aktiv i sällskapet Malte här nere i Malmö och quizmaster på Bishops bland annat. Stoffe som jobbar på Hylje Bryggeri. Martin som var finalist i fjol från What's on Tap podcast. Vi ska se om han tar sig vidare. Hans kollega Stefan vann ju en av de amerikanska grupperna. Och Erik Danko som numera håller till på bibliotek. Och ja, jag vet att ni är spända på hur det ska gå. Men först så måste vi ju ha någonting att dricka medan vi tittar på den här kalendern. Och det här, det är en personlig favorit. Hyllipan helt enkelt, eftersom vi har Stoffer från Hylje som tävlar idag. Deras flaggskeppöl får man ju kalla det numera. West Coast IPA, Hyllipan eller Hyllipan, hur man nu vill säga. Vi säger Hyllipan. Och den är fantastiskt god. Det här den har jag alltid hemma numera. Och den drar åt det lite fruktigare hållet. Men nu så drar vi igång dagens quiz. Och ja, det här är ju den södra polen. Så den första frågan blir: vad heter ölfestivalen som går av stapeln på torget i Sundsvall under sommaren? Och så här svarar de fyra. Det kommer att falla på första. Sundsvall på torget. Det måste vara något sånt här. Det måste vara något fyndigt. Sundsvalls ölfestival. Det är ett dåligt svar. Men om man tänker i en krass så ligger det i XYZ-länen där. Men Sundsvall. Sundsvalls ölfestival. Mm. Absolut. det var en väldigt bra fråga. Den känner jag till. Jag har inte varit där heller. Det här borde vi undersöka. Hylje har inte varit med där heller. Så att, det kanske borde varit noll. Ja du, jag har inte en blekast aning. Så vi hittar på att den heter Malts & Hops. Noisy Beer Fest. Ja, vi fick lite blandade svar. Två stycken Sundsvalls ölfestival, en Noisy Beer Fest och en Malt and Hops. Och vi har ju lärt oss att det är Noisy Beer Fest som den heter. Så det blir Erik Danko från bibliotek som tar ledningen i den här gruppen efter första frågan. Och fråga nummer två. Ja, det är ju den här loggan. Vilket bryggeri är det som har den här loggan? Vi kollar med Lisa först. Det borde jag veta, men det vet jag tyvärr inte. Så vi chansar på gamla... Du ska hitta på någonting bra här. Good Gracious. Nej, hon bommar den faktiskt. Good Gracious, det är något hittepå-bryggeri där från Lisa. Tyvärr, inga poäng där. Vi går över på Martin. Det är Other Half från USA. Jajamän, Other Half, inga problem. Stoffe, har du koll på detta? Det är Other Half. Jajamän, Stoffe hade också koll på Other Half. Då ska vi se om Erik behåller sin ledning efter fråga två. Other Half. Det gjorde han. Så två poäng till Erik Danko. En poäng till Martin och en poäng till Stoffe. Och vi går raskt på fråga nummer tre. Och här vill jag veta, vad är pub en förkortning av? När det då kommer till en bar. Så vad är pub en förkortning av? Och ja, vi får kolla med Lisa som är den som ligger sist. Public house. Public house är helt korrekt. Så första poängen till Lisa. Och nu då ska vi se om Stoffe har koll på det här. Public house. Jajamän, inga problem för Stoffe heller. Public house där också. Martin, du är näst på tur. Public house.
Ja då, rätt svar där också. 2 poäng för Martin, 2 poäng för Stoffe. Och Erik har ju 2 poäng sen innan. Vi ska se om han håller sin ledning och plockar in det 3:e poängen här nu. Så Erik, vad är ditt svar? Klädbutiken i Stockholm, är det där vi pratar om? Nej, men jag tänker att där vi går och dricker öl. Åh! Alltså ett etablissemang. Ja, det vet inte jag. Det vet inte jag. Nej, han blankar den. Aj, aj, aj. Då har vi ju faktiskt 3 stycken nu på 2 poäng var. Martin, Stoffe och Erik. Och Lisa är bara 1 poäng efter. Så fortfarande har alla chansen att ta sig vidare till semifinalen. Fråga nummer 4. I vilken sport, och då sport inom citationstecken, avgörs alltid VM i finska Sonkajärvi? Och där priset är en av deltagarnas vikt i öl. Ja, vi börjar med Lisa som ligger sist. Vad är ditt svar, Lisa? Är inte det kärringkonk eller något sånt där? Det kör vi på. Kärringkonk, ja, tveklöst därifrån Lisa. Och det är helt korrekt. Kärringkonk eller frubärning. Någonting åt det hållet är det korrekta svaret. Så Lisa ger sig in i matchen här. 2 poäng för Lisa här nu också. Och då ska vi se om Erik kan detta. Ingen aning om sport. Nej. Ja, det är sport. Ja, det är väl tyngd. Nej, det kan inte vara. Det är väl någon sån Iron Man eller något. Lyfta sten. Nej, lyfta sten var inte ett korrekt svar från Erik. Ligger kvar på 2 poäng. Och då ska vi se om Martin har koll på vilken sport det gäller. Bastu. Alltså, VM i bastu. Att vara i en bastu så länge som möjligt. Utslagsfrågan. Fan, vänta. Kan det vara så kast med sin hustru? Det finns den tävlingen i Finland och det är inte korrekt. Det är inte bra. Men vi svarar bastu. Bada bastu. Det är inte korrekt. Så 2 poäng fortfarande bara för Martin också. Det är ju jämnt det här. Ska det räcka att gå vidare på 2 poäng? Vi ska se. Vi har ju Stoffe kvar här också. Vad heter det egentligen? Det är väl det här när man bär sin fru. Va? Och så vinner man vikten i öl sedan. Men vad heter det? Jag antar att du inte vill ha svaret på finska. För då är det svårt. Kan du på finska så kan jag säga att då går du direkt i sig. Typ kärringaloppet eller något sånt där. Men det är just det att du ska bära din fru på axeln och springa. Ja, han landade ju till slut där på bära sin fru. Så det blir poäng till Stoffe. Han går upp i ledningen med 3 poäng här nu. Inför den avslutande frågan, utslagsfrågan, the tiebreaker. Och man får ju poäng om man är spot on här. Och skulle det vara oavgjort mellan några personer på den sista frågan är avgjord, ja då är det den som är närmast på utslagsfrågan. Så är man spot on så ligger man bra till att gå vidare då till semifinalen. Vi har inte fått veta innan under kalendern vilken som är utslagsfrågan i den södra polen. För den har inte behövts innan. Grupperna har varit avgjorda långt innan dess. Men idag får ni veta vilken utslagsfrågan är. Och den lyder som följer. Jag vill veta vilket år instiftades de bayerska renhetslagarna Reinheitsgebot. Och nu gäller det då för Lisa, Erik och Martin att vara spot on med sitt svar. Och det korrekta svaret, det är 1516. Och vi inleder med Lisas svar. Och det ska jag ju veta. Jag kommer säga fel, men jag säger 1763, men det är inte rätt, men vi säger det. Nej, 1763, inte korrekt, så tyvärr Lisa, det betyder att du får lämna tävlingen här och vi går vidare
och håller på vad Erik svarar. Han måste som sagt svara 1516 för att ha en chans att gå till semifinal. Oh, 1472. Ja, 1472. Han är inte jättelångt ifrån. Det är ändå bara cirka 40 år. Men tyvärr, Erik, det blir ingen semifinal för dig heller. Och nu så är det ju då upp till Martin att svara korrekt. 1516. Så Martin, vilket år instiftades Reinheitsgebot? Alltså jag är inne på 1400-tal att svara. Alla vill svara så här 1700-tal för att det är så mycket lagar och det är frihetstid och bla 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 bla. 1412. Nej, 1412. Inte ett korrekt svar där heller. Och det betyder ju att det blir Stoffe som vinner den här gruppen med inte 3 poäng mot de övriga 2. Utan Stoffe svarade så här på utslagsfrågan. 1516. Ett helt korrekt spot on svar där från Stoffe. Så ja, hade någon annan av de 3 varit spot on så hade Stoffe vunnit ändå med fler poäng. Så ja, skål Stoffe. Skålar med Hyllipan här för dig. Vi ses på Hyllebryggeri så småningom framöver igen. Och så ses vi ju redan i semifinalen i morgon. Då kickar de igång. Då blir det från den 16 till den 23 så blir det 8 stycken frågor. En fråga per dag. Och när de här 8 frågorna är över, då ska vi se vilka som är de 5 bästa av de 16 semifinalister. Eftersom vi hade 2 i den första europeiska gruppen, Bastian och Filip, som delade segern där. Så det blir 16 semifinalister. Och de 5 bästa av de 16, den 23 december, som sagt, de går till final på julafton. Så, imorgon, första semifinalfrågan. Men nu säger vi skål och god jul.